välkomna till dagens utmaning. Idag är det Lucia, den 13 december. Är våran bautdag. Och eftersom vi vet att det gick superbra igår, yes, så är vi extra taggade. Men vi är lite ömma i kroppen idag efter att vi har bautat. Mm. Så därför ska vi äta pepparkaka. Dagens utmaning är duvan. Det är egentligen en stretchövning kan man säga. Som man ska göra en minut på vardera ben. Man går ner, går bak och fäller fram sin fot så långt fram som möjligt. Gör ont i knät så fäller man bara in foten så att man har foten under sig. Men man försöker även utmana sig så man fäller ut knät eller foten så rakt ut som möjligt. Sträcker fram bröstet, slappnar av hela kroppen och så bara lägger sig ner i en minut och slappnar av. Så att du känner motstånd för det stretchar ganska rejält i sätesmusklerna om man har spända sätesmuskler. Och då är ju utmaningen att ligga kvar den här en minuten just för att känna efter hur det känns att utmana sig. Så, byta fot. Idag vinner vi i Närken och Kaos. Yeah. Hej då, vi ses imorgon.